Oliver och Benjamin är väldigt lika, för de delar sin enorma passion för mat och matlagning och är väldigt duktiga i köket. Sen blir det ju mycket gnabb och de ska gnabbas. Oliver bestämmer ju mycket och Benjamin tar lätt åt sig. Fan! Benjamin, ärligt. Låt mig bara göra så här. Sen blir Benjamin väldigt nervös när han ska laga mat när Oliver är med i köket. Theo! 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 Jesus, han är ju här! Men vad tror du att han har... Nej, men vad fan? Kan han svara någon gång? Fan! Jag brände mig här. Någon har haft högsta vatten. Högsta värme på vatten. Hon har haft högsta vatten! Haha. Fan, ska jag laga pasta för? För att du ville det. Va? För att du ville det. Nej, vill jag inte. När är det här klart liksom? Jag börjar bli sjukt hungrig. Jag vet inte, jag är stressad. Men varför blir du så stressad när du ska laga mat? Vänta! Ta det lugnt. Ja, men hon håller på, hon kommer med kniven. Du kan inte... Nej, men jag sitter och pratar här om Spider-Man. Du kommer inte ihåg det här, jag har snart släppt det. Ja, jag vet. Bianca, när vi var liten och det var jättekul.